Alltså naturens skydd. Mänskliga människor som spårar ur. Flygplatsen är öppen här fortfarande. Nej. Nu kör man motorcyklar. I Ching, har du provat den någon? Ingen aning. Telefonen, den slumpar fram världen. Jag frågade en massa frågor förut. Jag visade det. Vad fick vi svar? Man tar... den pratar i gåtor lite sådär, men du får olika tecken som betyder olika saker. Utan slumpen efter du har ställt en fråga. Om du tolkar de här grejerna då, så ska det vara någonting som får en betydelse i livet. Är det någon det? Taoism eller vad det heter. Jaha. Är det inte ens någon kvar nu, tror jag? Nej, det är framme nu. Snart helt troligt här. Va? Väldigt fint här. Som på landet. Det är inte så långt borta. Att vi bråkar om mark hur mycket som helst liksom. Det är dyra tomter, 3 miljoner på en tomt. Så finns det hur mycket skog som helst. Ja, det är fascinerande. Eller hur? Det är fascinerande. Framme. Thank you.